Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi testa Fall of Troy. Vi får väl se. Jag har hört en bekant som har testat den. Bara en bekant dock. Han hällde ut den. Han var inte alls så förtjust i den här. Han hade vaskat den hela tiden. Belching Beaver, 55 kronor har jag beställt den för. 355 rackare. Från, det var Oceanside, California, United States. Belching Beaver. Jag hade nog inte druckit någonting härifrån tidigare. Här står det någonting. We are bringing back fan favorite with this dubious beginnings. Let this just begins, but it was a mistake. Troy's mistake, which proved to be an happy accident. This mosaic hop laden imperial IPA is smooth and juicy with notes of orange and vanilla. Troy is herbally inducted into our Brewers Hall of Shame alongside other legendary brews like Ivan the Terrible and Josh Dammit Cheers. Okej. Jaha, så det var ett misstag som vart någonting alltså. Jaha, vi prövar väl då. Jag hade ju skrivit den texten. Jag hade skrivit upp texten på min fusklapp också. Ja, då fick jag läsa lite svårare texter. Men ja. Fall of Troy, Belching Beaver, California. Halvmörk, tätt skum. Ser ganska thick ut. Jaha, vanilj och apelsin då, så den. Värmepumpen, skräll. Ni hör ju bra den låter. Men jag måste dessutom ha garderobsdörren till den öppen för att det är så varmt där inne. Jag vill utnyttja den värmen också. Jag luktar faktiskt apelsin och vanilj. Det är lite så juligt, typ apelsinchoklad, romerska bågar. Utan chokladen då. Men vi testar, hej. Ja. Det kanske inte är vaskläge då, men nej, men jättefestlig är den inte. Tvärtom, den är ganska tråkig. Vi har lite av chokladapelsin bitter, väldigt bitter faktiskt. Ja, det är riktigt bittert faktiskt. Och gillar man det, då kan man uppskatta den. Men jag har ju antiapsnittet ligger på 3,88. 15 800 ratings. Ja, men det är det inte. Nej, det är inte vaskläge. Men det är inte några 3,88. Och att 15 000 har käkat in på ett sådant uppsnitt, det är helt obegripligt. Ja, men fan. Nej, men kan vi komma upp i 1,5, 1,8, 1,9. Nej. 1,5 Fall of Troy från vad sa jag? Belching Beaver, California. Tja, 1,5. 1,5. Hej. Thank you.